Och vid igång. Jämn start på Oasis. Spier snabb tar täten på utsidan nummer 3 on track. Piraten i tredje, fyra Spitcam Jobb. Fram från baksvårt i andra spår. 10 Ringo Star Treb på innerspår av ett Special Promise. Då kliver nummer 3 on track. Piraten fram och tar över från 2 Oasis. Spi trea på innen då ett Special Promise. Först i andra spår är nummer 4 Spitcam Jobb. Ute i tredje spår där jobbar nummer 6 Anna Mix. Långsam start och hamnat sist har favoriten 8 Propulsion. Framför den också 7 Workout Wonder. Vi nöjer oss med 11 blankt första 5. Då har nummer 6 Anna Mix kommit fram snett på utsidan om ledaren. Rygg på ledaren för 2 Oasis B. Tredje på innerspår 1 Special Promise. Andra i andra 4 Spitcam Jobb. Följs i andra av 10 Ringo Star Treb. Därefter invändigt 5 med Bomek i kön i andra, 9 Nadal Broline, 7 Workout Wonder och sladdar, det gör nummer 8 Propulsion. Där framme så styr 3 on track piraten och ställer Johnny Takter får bestämma lite grann som han vill ha just nu. 6 Anna Mix står på utsidan. Vi kommer till kilometern. Varvet har travats på 12,7. Vi har då strax varvet hem i Sundsvall Open Trot fastighetsägare Västernorrland 2017. Vi går ut på slutrundan, rygg på ledaren hela tiden 2 Oasis B. Tredje i andra spår är nummer 10 Ringo Star Treb. Fjärde i andra 9 Nadal Broline Workout Wonder är på utsidan eller i kön i andra spår. Allra sist fortfarande nummer 8 Propulsion. De är ute på den sista bortre långsidan. 6 Anna Mix försöker att trycka på nu på nummer 3 on track piraten. Provar i tredje, det gör nu också nummer 10 Ringo Star Treb som går en rejäl långsida. Det är 3 on track piraten som masseras tufft av 6 Anna Mix. I tredje där jobbar nummer 10 Ringo Star Treb. Ryggledaren utan lucka Oasis B. Allt jämte allra sist nummer 8 Propulsion och framför den också 7 Workout Wonder. Vi är på väg att lämna den sista svängen. Vi gör det i en rasande fart med nummer 3 on track piraten i täten. I tredje spår nummer 10 Ringo Star Treb. On track piraten, här kommer 10 Ringo Star Treb. Här kommer också 9 Nadal Broline. Ringo Star Treb på grepp långt ut 8 Propulsion. Paul vinner Ringo Star Treb.